Det var en gång en turk som gick förbi kyrkan. Och varje gång han gick förbi kyrkan så passade han på att busplinga. Och så sprang han därifrån. Så en dag så tröttnade prästen och gömde sig bakom dörren. Och så när turken kom och plingade på så öppnade han dörren. Och den gången blev turken helt ställd. Och han fick panik så han ställde sig och sa, är Jesus hemma?